Ja, vi har finnet Peter Mytte, og venner ikke ha 41, og Peter, hva er det du sier om dysten det? Nei, man sier alt i alt så jeg ser det skuffet over, og jeg ser det skuffet over dere egne innsats, fordi jeg mener at vi spilte opp til bara Nørkland var bästa jocken så hade vi vunnit dysten väl vilja. Så det är rocken showen för att tacka allt jag vill tappa dysten där. Ja, det så låter ju som att varje bor var öliga råd där. Är det tror att bor lugga gå här ett land. Ja, alltså det är nog en passor. Det var en öliga råd och dyster och det var nog passor så jag som tror att Hösens vänner kan att täcka runt offensiv vägar det gör det ofta med rätt råd. Men jag hade kusse för akkurat vi kommer så spelade vi råd och spel. Alltså vi innan börja så att vinna för att spela bästen alltså utanför vägarna, runt utanför vägarna. Det kanske inte härligt dyster, vet jag. Atlan att för harsen där. Ja, jag hade inte varit så härligt dystert allt kontrakt, det hade inte, men det blev till det samma. Ta det är offensiva vägar så blev det ofta nog så näkvar närdyster och här man så kommer hänga att ut. Men det är resten en års till att det är sällan det men det är ju klart så det också vi kommer att det är klart dysten, det är inte något tändare till att visst man något tändare och för flott så backa upp så är det så väl snägt ut så. Vi tappar någon där så kommer det Halle Chase teatrum tar förande kvart det har ringt att få åter. Det är ju slattare, det är inte nytt här, men alltså Kapelsen är ung än och ska se allt kan hända men det ser alltså vi tycker att det på att Sean Joe där så sagt det just efter men det är harst och vi är säkert där heter så månader bättre kan man säga. Inte nytt här. Kvart kommer det vännerna säga till managern till nästa dyst. Ja, men det är faktiskt rätt stort det att ha motorer mer alltså sikkert på sig själva och för innan vatten och visa näka och är 1000 där visande vändning. Jag hade det Lucas den största troblasen där att men tårar inte det som där vidare då om det är bänk ner för att jag vet inte men sånt det är ett onkling och vi har en Daniel Torkar som så för stor med sitt utanför men stad vi tar inte det som ger vi inte klara att klicka KF där. Tack för det och gå ett nu framåt.